Det går minst sagt knackigt med bredbandsutbyggnaden på landsbygden. Flera påbörjade projekt här i länet går trögt eller står helt stilla. Och Så ser det ut på många håll i landet. Orsaker till att det går långsamt för vissa fiberaktörer är flera. Är det inte vinterförhållanden eller terrängen som ställer till det så är det problem med markavtal eller för långa avstånd eller organisationsförändringar etc. Och Som kund är det förstås tålamodsprövande. Några som dock träget kämpar på är Köpings Kabel tv Vi har förberett det här under ganska lång tid. Vi var tidigt ute och här ihop med, med ett eh, projekt som Mäla Energi hade och la ner elkablar. El Så att, eh, Nu är det liksom eh, slutfinishen kvar här och ta sig sista biten fram till husen. Då. Just nu är det cirka hundratalet hushåll mellan Odensvi och Kolsva som får fiber indragen och som inom kort kommer att driftsättas. Och strategin har varit att i så stor omfattning som möjligt förbereda för en utbyggnad av nätet på just landsbygden. Ja Det har blivit betydligt mer än vad vi hade trott från första början då, när vi gav oss ut på, på landsbygden. Som, som bekant har vi installerat himmet där redan då, så att eh, Sen har vi ett antal fler projekt som, som pågår. Ett samförläggningsprojekt eh, norr om och upp mot Solberga-trakterna utanför Kolsva pågår just nu. Då. Så det, det rör på sig hela tiden, även på landsbygden för oss. Men det är långt ifrån alla landsbygdsprojekt som rullar på friktionsfritt. Bland annat har IP-Only pausat ett stort antal av sina projekt, bland annat i trakterna kring Kölsta samt Lersäter och Västra Skedvi. Och för Mungtorps fiberförening så är det främst markavtalen som grusar maskineriet. I augusti var det enligt föreningens hemsida runt 60 avtal där man ännu inte nått en överenskommelse. Jag kan ha viss förståelse för att, att det kärvar för att det är inte riktigt samma sak att befinna sig på landsbygden som att bygga fiber i tätorter. Det har vi också fått erfara. så att Det tar längre tid, det är lite mer saker att tänka på. Det är markavtal som måste upprättas och tillstånd från trafikverk och så vidare. så att Jag har viss förståelse för att, att det gått troll i det hela för vissa. Men Peppar peppar så har det funkat hyfsat bra för vår egen del. Då, så att Vi känner oss nöjda med tillvaron även på landsbygden. Idag på måndagen fick i alla fall de hushåll i Kölsta, Lersäter och Västra Skedvi som samtliga ingår i ett av de många pausade projekt besked från deras operatör ip Only, att arbetet med fibernätet beräknas komma igång nu under årets fjärde kvartal. Och att målet är att samtliga hushåll ska vara driftsatta under 2019. Men det är klart att det som kund är frustrerande. De flesta är ju, väntar ju tålmodigt och, och har inga bekymmer med det. Så att säga. Det är ju kanske värre för dem som blir utan kanske, det fasta telefonnätet innan någon ny infrastruktur eh, har hunnit på plats. Och det, kan man ju tycka, det känns ju som ett slags systemfel egentligen. Då. Men vi får göra så gott vi kan för att undvika att det, det uppstår att kunderna hamnar i kläm. så får vi jobba på så, så fort vi bara kan. helt enkelt. Men regeringens ambitiösa mål och strategi om att 95 av alla hushåll och företag börjar ha tillgång till bredband om minst 100 megabit per sekund år 2020 börjar se svårt ut att nå. Hade du frågat mig för ett år sedan, ett och ett halvt så hade jag varit helt övertygad om att det kommer vi greja. Men eh, nu med facit i hand när vi, när vi ser vilka problem som uppstår för eh, inte minst ett par andra större aktörer än oss så, så får vi väl vänta och se. Men, Ror de sina bitar i land så kommer vi ro våra bitar i land och då kommer vi att uppnå målet. Men just nu ser det lite tajt ut om vi ska nå målet inom tidsramen som är satt.